Välkommen till Morningstar. Vet du, nu är jag vid Genesarets sjö idag. Och du vet, det står i Bibeln så här att Jesus, han, att det var flera tusen som lyssnade på honom. Och kan man fundera på, hur kunde de höra och vad var de någonstans? Men man tror att de var här. För här är en stor dal, va? Och så stod Jesus där uppe och så stod folket där nere. Så hörde det jätteväl ut över här när han pratade. Så var det säkert. Och Mats, du kan filma lite bort här. Så ser ni här nere nu. Där har ni en motorväg, eller en väg. Den var ju inte den här Jesus var, va? Men det var säkert fullt med folk i backarna här. Och så där borta är ju sjön då. Genesarets sjö. Visst är det fint? Kom tillbaka här nu, Mats. Det är fantastiskt, tycker jag, när man får se de här sakerna. Men det viktigaste är ju egentligen inte att vi är här och tittar nu. Det viktigaste är att vi kommer ihåg vad Jesus har sagt. Att vi lyssnar på det. För han sa det för 2000 år sedan, så det är lika viktigt det han säger idag. För det gäller lika mycket nu. Okej, men nu måste vi gå så vi hänger med våra kompisar där borta. Ha det bra, hej då!